Välkommen till den här presentationen om historisk empati, eller som jag föredrar att uttrycka det, varför betedde sig människor fullt så konstigt? En reaktion som man ganska ofta har när man studerar människor längre tillbaks i historien. Vi ska fundera lite över det här och just hur man kan motverka det. För det är egentligen ingen särskilt vettig reaktion det här även om den är ganska naturlig på många sätt. Att studera historia kan, jag har sagt det här förut tror jag, men att studera historia är lite som att besöka ett främmande land. Människor beter sig annorlunda och kan verka rätt konstiga vid en första anblick. Och när vi besöker ett främmande land så är det bra att stanna upp då lite och fundera på... Be, beter de sig verkligen så konstigt egentligen? Vad, vad beror det här på? Att jag uppfattar det som konstigt? I eh, vilket perspektiv ser jag egentligen på det här? Utgår jag kanske helt och hållet från ja, vad jag tycker är normalt? Eh, de här andra människorna kanske tycker att något helt annat är normalt och jag framstår som konstig för dem? Eh, det är det här med perspektiv som är väldigt centralt. Och alltså, det är väldigt lätt att vi hamnar i, i den här typen av tänkande. De två kvinnorna som ser på varandra. Eh, den västerländska tittar på, på den eh, förmodligen muslimska kvinnan eh, och tänker att oj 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 vad förtryckt hon är som går omkring klädd sådär. Medan den muslimska kvinnan tittar på den västerländska och tänker exakt samma sak. Vad förtryckt hon är som går omkring sådär. Eh, och båda de här gör ju egentligen samma grundmisstag, de utgår helt och hållet från sina egna normer och värderingar Alltså sitt eget perspektiv och tittar på andra och tänker Vad konstig hon verkar... Eh. Hur kan man komma undan det här då? Ja, jag brukar alltid tjata om kontexten, alltså sammanhanget Ska jag försöka förstå en annan människa behöver fundera på vilket sammanhang existerar hon? Eller existerade förstås. Och det är det här som är själva begreppet empati. Det är att sätta sig in i någon annans perspektiv. Och fundera på vad är det för värderingar, för samhälle, omständigheter som den här personen förhåller sig till när den beter sig på ett sätt som jag kanske uppfattar som konstigt. Och historisk empati, det handlar ju då om att försöka göra det här, men det blir ännu knepigare därför det är ju då in, att man tänker sig in i det förflutna, i människor som levde då. Och det är ju människor som inte lever idag i allra högsta grad. Utan, utan eh, vi är lite utlämnade. vi kan inte fråga dem så mycket, utan vi är utlämnade just åt källläget att försöka ta reda på, ja men hur var samhället då? Ska jag ska ta några exempel på vad det här med historisk empati kan hjälpa oss att förstå. Här är en fråga man kan fundera över. Var människor grymmare på medeltiden? Tittar vi på, på hur människor levde i Europa på medeltiden och framförallt på straffsystemet som existerade så vi moderna människor när vi tittar på det, vi blir ofta väldigt chockade för de verkar så oerhört brutala bestraffningarna på den här tiden för till och med sånt som vi tycker är ganska milda brott, väldigt brutala. Eh, ofta bestraffades man med döden och det räckte inte ens med det utan ofta blev man torterad också. Eh, man dog på plågsamma sätt, man brändes på bål, man stympades, slets mellan hästar eller torterades till döds på olika sätt. Det här finns avbildat både på medeltida målningar och, och beskrivet förstås i, i texter från den här tiden. Och det här verkar ju väldigt märkligt när vi tittar på det. Liksom, eh, varför så grymma straff? Även om man nu anser att människor ska dö för att de har begått eh, hemska brott, måste man verkligen plåga dem innan de dör? Eh, hur ska man förklara det här? Det blir väldigt svårt utifrån vårt perspektiv. Man kan försöka ta in kanske någon slags sadistperspektiv då människorna på medeltiden kanske var grymma och sadistiska och njöt av att plåga andra människor. Men frågan är om det där verkligen stämmer och det blir ganska konstigt att tänka sig att alla var liksom sadister och njöt av att plåga varandra. Har inget liksom stöd i några källor eller så också. Utan om vi istället försöker tänka historiskt runt det här och försöka förstå medeltida sättet att tänka så var det så att den medeltida Europa det var, det var präglat av den, den dåtida kristna världsbilden. Och i kristendomen sågs inte människolivet som det viktigaste utan det viktigaste var egentligen efterlivet och vårt liv här på jorden. Det var liksom prövotid för det här efterlivet och beroende på hur vi betedde oss och så, så kunde vi hamna eh, antingen i himlen, då, där, allting var, där det var ett paradis och allting var jättebra. Men om man inte skötte sig väl, då hamnade man i helvetet. Evig plåga och tortyr. Det fanns också ett mellanläge, det som kallas för skärselden. Och i skärselden hamnade den som liksom hade begått en massa synder men, men ångrade sig och gjorde bot för sina synder. Och i skärselden blev man också plågad, precis som i helvetet, men under en viss begränsad tid. Tills då de här... de plågorna, man, tills man genom att bli plågad hade liksom sonat för sina brott och för sina synder. Då fick man komma upp till himlen. Och vad betyder det här tänkesättet för bestraffningarna? Jo, idén var då att man skulle försöka rädda så många människor som möjligt från helvetet genom att plåga dem innan man skickade dem till efterlivet genom att döda dem. Eh, tanken var liksom att om man plågar kroppen riktigt ordentligt eh, så kommer den här personen förmodligen att ångra sig för det är så hemskt att bli plågad eh, och därmed så ökar chansen att personen hamnar i skärselden istället för i helvetet. Och om personen hamnar i skärselden då kommer den att kunna räddas till himlen så småningom. Så... En hemsk plåga nu för att undvika evig plåga i helvetet. På det sättet tänkte man på medeltiden och det, det, det är det som är förklaringen till de här väldigt grymma bestraffningarna. Vi ska ta ett annat exempel. Eh, var aztekerna råa barbarer? var ett folk som levde i nutidens Mexiko i Amerika. Eh, på 1500-talet så kom spanjorerna dit och erövrade det här aztekriket. Och spanjorerna har berättat en massa om vad de stötte på där och även de överlevande aztekerna har berättat om sin kultur som också verkar lite märklig för oss moderna människor. Den innehöll nämligen människoffer. Aztekerna offrade människor med jämna mellanrum, skar ut deras hjärtan. Och spanjorerna när de stötte på det här, de ansåg att aztekerna var jättehemska barbarer. Delvis för att de inte var kristna förstås, men också förstås på grund av människooffren. Och fördömde det här och hade det delvis som förevändning för att störta och ta kontroll över alla aztekerna och ja, förslava deras kultur mer eller mindre. Men om vi börjar fundera på varför hade de sådana här människoffer då? Ja, från, från bevarade aztekiska berättelser så kan vi sätta oss in i den aztekiska synen på världen. Och aztekerna uppfattade som så att en central faktor i världen, det var solen. Solen var det som gav liv åt allting. Och solen var inte i den aztekiska världsuppfattningen någon liksom... ja Död himlakropp som inte hade någon tanke så, utan det var en levande varelse. Det var en liksom en gudomlig kraft. Och den här solen, den behövde livskraft för att den skulle hållas igång. Det behövde den få med jämna mellanrum. Och den allra, det, det som behövdes, liksom, den allra bästa livskraften, det var just då människolivskraft som symboliserades av hjärtat. Astekerna trodde att ifall man inte matade solen med människohjärtan då skulle den förstöras så småningom. Den skulle slockna och allt liv skulle ta slut. Så varför gjorde astekerna det här egentligen? Jo, det var för att hålla igång hela världen, rädda hela världen undan undergång. Utifrån deras perspektiv så var det här alltså en nödvändighet för att inte alla skulle dö. Om man använder det här liksom, historiska empatin, att man sätter sig in i hur folk tänkte och fun fungerade på eh, under andra tidsperioder. Då tror jag att man kan undvika en del så här uppenbara missförstånd och så. Eh, som i den här bilden då, där jättebläckfisken egentligen är ganska snäll men, men den ser så läskig ut så, så människorna ser den som ett monster och vill, vill slå ihjäl den med en gång. Liksom. Eh, och sånt där kan vi människor också hamna i, att vi ser liksom... Ja, människor som beter sig på ett sätt vi tycker är konstigt och då tycker vi att de är helt knäppa. Eh, men i själva verket är de kanske inte knäppa. Tittar vi förbi det där som verkar konstigt så kanske vi upptäcker att de faktiskt har, utifrån sitt perspektiv, eh, goda skäl till att bete sig som de gör. Så i själva verket så beter de sig kanske inte så konstigt, det bara verkar så för oss Det här bör dock inte leda till att vi ursäktar grymheter som människor gör, att man sådär... Ja, ja, men nazisterna var ju snälla eller... Ja, nazisterna dödade en massa folk, men ja, vadå? Va de trodde ju att de skulle göra på det sättet Det blir ju lite konstigt, utan jag, jag tror att det är jätteviktigt att vi eh, kan säga att det var fel det de gjorde. Vi ska inte offra människor till solen. Vi ska inte tortera människor till döds. Vi ska inte utplåna människor i förintelseläger. Men om vi bara liksom fördömer och säger usch vad hemskt, så får man inte göra. Det kanske inte leder till så mycket mer än det rena fördömandet. Om vi istället försöker förstå ja, men varför betedde de sig på det här sättet? Då kan vi kanske förstå hur man kan få människor att göra sådana här hemskheter. Och därmed så går det på ett helt annat sätt att motarbeta mänsklig grymhet mot varandra. Och det är det som kanske är den största poängen med den historiska empatin. Att förstå att människor inte bara gör hemskheter hur som helst utan de gör det för att de tror att det är nödvändigt. Med historisk empati kan vi förstå det och därmed försöka motarbeta det.